men det kommer komma upp julinspirerade videor ändå. Så att ni kommer liksom inte vara utan videos, utan ni kommer fortfarande komma upp 3 videor i veckan. Men glöm inte att följa mig på Instagram, för skulle det hända grejer, att något blir försenat, någonting händer, så är det ofta där jag lägger ut. Så följ mig där, Josefin.
jordgubbar.